Oj, Tabs! Vilket bra studs det är den där hoppborgen! Jag undrar, hur skulle det vara att studsa på månen? Bra idé, Tabs! Vi åker till månen och tar reda på det! Jag kommer behöva en raketmotor, en grävararm och grodben. Raketmotor, grävarm, grodben, bekräftat. Okej, dags för en upptäcktsfärd! Blippi-mobilen är redo att åka iväg på äventyr! Och där är månen! Ja! Okej, dags att landa! Hallå, den är kittlös! Vem är du? Jag heter Sten Månbumling för att jag är en sten. Hejsan Sten, jag heter Blippi och det här är Tabs. Vi har kommit hit för att känna hur det är att studsa på månen. Jag har aldrig provat det själv. Jag är ju en sten, men jag ska se om jag kan komma upp. Okej, då studsar vi. Tja, jag är lätt som en fjäder här uppe. Jag har aldrig förstått att jag kan ha så här roligt. Tjoho! Det är helt fantastiskt att man kan hoppa så här högt. Varför tar det så lång tid att komma ner? Det beror på gravitationen. Det är en osynlig kraft som gör att du inte svävar ut i rymden. Den drar ner allt mot marken. Men vet du vad? Det är mycket lägre gravitation på månen än på jorden eftersom månen är jättemycket mindre! Så det är därför man faller så långsamt. Jag har fått svaret på min fråga. Hur skulle det vara att studsa på månen? Det här är verkligen kul och man studsar verkligen högt. Eftersom det är lägre gravitation på månen än det är på jorden. Ladda upp svaret, Tabs. Det känns som om vi svävar, men gravitationen drar långsamt ner oss igen. Tja, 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 tja. Tack för den roligaste dagen som jag, Sten Månbumling, någonsin haft. Hej då, Sten. Fortsätt studsa, Blippi. Wow. Wow. Det här spindelnätet är fantastiskt! Helt rätt, Ibo. Spindelnät är verkligen som riktiga konstverk. Jag undrar, hur gör spindlar sina nät? Ja, vi letar reda på en spindel som vi kan fråga. Jag kommer behöva vingar och spindelben. Vingar, spindelben, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Nu krymper vi! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Bonjour! Jag heter Spencer! Ni kom precis lagom för att se mig göra mitt fantastiska konstverk! Hej! Det är jag, Blippi! Tänker du göra ett spindelnät? Ja, visst! Det kommer bli mitt största mästerverk! Det nätigaste nätet som någonsin tillverkats! Vill ni hjälpa till? Ja! Jag vill verkligen lära mig hur spindlar gör sina nät. Dags att skapa! Tibo, strax tillbaka! Åh, Blippi! Du kan hjälpa mig att hålla och testa! Mitt nät kommer att bli cirkelformat och ha trianglar i mitten! Vad för slags tråd använder du när du ska göra dina nät? Jag använder en silkestråd som jag tillverkar själv! Och jag skjuter ut den från min mage! För en spindel eller insekt är mina trådar lika starka som stål! Och det där är så coolt! Sedan avslutar jag mitt mästerverk genom att göra cirklar! Kan du hålla i den här tråden, Blippi? Ja! Wow! Det är verkligen cirklar! Ja, perfekt! Håll tag i tråden, Blippi! Och svinga dig ner och titta!
Wow! Fantastiskt! Vänta, är det där en bild på mig i nätet? Det stämmer! Mitt mästerverk! Nu kan du testa det! Studsa mot det! Se om det håller! Wee! Wow! Det är klibbigt för att jag ska kunna fånga insekter! Ditt nät är vackert och användbart, Spencer. Och du har svarat på min fråga. Hur spindlar gör sina nät? De använder superstarka och klibbiga silkestrådar för att skapa ett nät med en snygg cirkulär design. Ladda upp svaret, Debo! Tack för att du visade oss hur man gör ett perfekt nät, Spencer. Hej då! Au revoir! Kommer regnet snart försvinna, Tabs? Vad bra! Eftersom jag just är klar med min roliga teckning. Vet du vad den föreställer? Just precis! Du hade rätt! Det är en pingvin som håller en kopp te medan han åker rullskridskon genom en djungel. Det är så många färger! Åh! En regnbåge! Vad många färger! Jag undrar, hur får regnbågen sina färger? Bra idé, Tabs. Vi kan ta reda på det genom att flyga upp och fråga regnbågen. Men först behöver jag vingar. Vingar bekräftat. Dags för en upptäcksfärd! Aktivera Flippy-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Nu ska vi ta reda på hur en regnbåge får sina färger. Killar och tjejer, får jag be om er uppmärksamhet. Den stora blå himlen kan stolt presentera naturens största influencer. Jag är regnbågen Bogis! Åh, hej! Det är jag, Flippy. Jag är en stor beundrare, Bogis. Jag kan alla dina färger. Tack, tack, tack så mycket. Jag är väldigt stolt över mina färger. Jag ska visa dem för er en i taget. Hur är läget? Röd, orange, gul, grön, blå, indigo, violett. Mycket bra jobbat, Blippi. Vet du, idag är en stor dag. Vi ska göra en uppvisning med en dubbel regnbåge. Du måste vara med på min föreställning. På riktigt? Det vore en ära, men jag vet inte hur du får alla dina färger. Kan du visa mig? Självklart, min kära beundrare! Först så kollar vi på det här puffiga molnet som kallas för ett cumulusmoln. Åh, det ser ut som det just har regnat. Helt perfekt! Det betyder att det finns massor av vattendroppar i luften. Wow! Det här molnet innehåller mängder av små vattendroppar. Hashtag sant! Okej, nästa steg. Placera molnet så att solljuset skiner genom vattendropparna. Så här! Och när ljuset går genom vattnet så ändrar det riktning. Ljuset bryts och sen blir det uppdelat i regnbågens alla fantastiska färger. Voilà! Det där var otroligt! Jag tror att jag fått svaret på min fråga. Hur får en regnbåge alla sina olika färger? Det är när solljuset lyser genom vatten. Det bryter ljuset och delar upp ljuset i regnbågens alla färger. Ladda upp svaret, Tabs! Och 5, 6, 7, 8! Wow! Glöm inte att gilla och prenumerera. Hur är läget? Okej, vi ses senare, Blippi! Herre jösses! En vulkan! Det stämmer, Debo. När en vulkan har utbrott kommer det rök och flytande lava ur den. Jag undrar, vad gör att vulkaner får utbrott? Bra idé! Vi åker in i en vulkan och tar reda på det. Jag kommer behöva vingar, spindelben och en värmesköld. Vingar, spindelben, värmesköld, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Vi tar oss in i vulkanen genom den här lilla gången! Wow! Wow! Oj! Det är verkligen varmt här inne! Ah!
Hallå där, jag är magmamonstret Maggie. Hej, det är jag, Blippi. Och det här är Debo. Vi vill veta vad som gör att en vulkan får utbrott. Det ska jag med glädje berätta för er, hörni. Dags för lite mellis. Under oss, långt ner i marken, är det så varmt att till och med stenarna smälter. Det kallas för magma, som jag. Du har rätt, Debo. Det är som en av våra favoritlekar. Golvet är lava. Ohoj. Magma blir till lava efter att det kommit ut ur vulkanen. Så jag antar att jag är golvet. Vi stiger högre och högre. Det beror på att ju mer sten som smälter under oss, desto högre stiger magman här i vulkanen. Vänta, undrar vart den här gången leder. Se upp, Lippi! Magma! Det var nära ögat. Maggie, du har nästan fyllt hela grottan nu. Jajamensan. Och medan jag växer byggs trycket in i vulkanen upp, ända tills jag forsar ut genom vulkanen som en stor fontän. Håll i er! Mycket bättre. Maggie, vilken åktur. Och jag har fått svar på min fråga. Vad gör att vulkaner får utbrott? En vulkan får utbrott när den heta magman under marken bygger upp ett tryck och sprutar upp ovanför jordytan. Ladda upp svaret, Debo. Det där var roligt, Blippi. Hoppas ni hade kul. Absolut. Hej då, Maggie. Wow, studsiga sanddyner. Åh, den här var ännu studsigare. Wow, vilket superfint sandslott. Oj, det kommer en våg. Åh nej, vågen spolar bort det där sandslottet hur lätt som helst. Jag undrar, kan jag bygga ett sandslott som inte blir bortspolat? Ja, just det, Tabs. Det finns bara ett sätt att ta reda på det. Jag måste bygga ett eget sandslott. Jag kommer behöva en grävararm och spindelben. Grävararm, spindelben, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Det är dags för Blippi-mobilen att göra sin grej. Nu ska vi bygga ett sandslott som inte blir bortspolat. Först måste vi förvandla oss själva till sandslottstorlek. Nu krymper vi! Känn den svala havsbrisen, Tabs. Ohoj! Hallå där! Jag är krabban Krabbis. Trevligt att träffas! Åh, jösses! Jag är visst starkare än jag trodde! Hej, Krabbis! Jag heter Blippi. Och det här är min Blippi-mobil. Helt underbart! Okej, så ni är ute på en liten åktur, eller? Vet du vad, Krabbis? Jag är här för att jag är nyfiken på om jag kan bygga ett sandslott som inte blir bortspolat. Då har du kommit till den rätta krabban. Jag gör ritningar, jag gräver och även byggare. Jag kan hjälpa dig, Blippi. Bra! Det första vi ska göra är att gräva en vallgrav. Det är ett fint ord för ett dike. Du förstår, vattnet rinner ner i diket och spolar inte bort det som finns bakom det. Okej, nu gräver vi! Wow, vilket dike! Och nu bygger vi ett sandslott! Helt rätt, Tabs. Vi kommer behöva en spade. Färdig! Tjusigt, va? Oj, är det redan färdigbyggt? Och vår vallgrav är perfekt! Vallgraven är diket som vi grävde runt hela sandslottet. Perfekt vallgrav! Och finaste sandslottet i världen! Oj, nu kommer en våg! Vallgraven fungerar faktiskt. Det betyder att jag har fått svaret på min fråga. Kan jag bygga ett sandslott som inte blir bortspolat? Det kan jag! Genom att gräva diken runt det som samlar upp vattnet. Ladda upp svaret, Tabs. Tack, Krabbis! Ha det så bra, Blippi! Gräv och var glad! Sallad.
Åh, tack Tabs. Jag märkte inte att det här salladsbladet hade fastnat mellan tänderna. Jag kanske skulle behöva en tandborste. Jag undrar, hur använder man en tandborste för att rengöra sina tänder? Bra idé! Vi kan gå och träffa en tandborste inne i en mun. Då behöver jag vingar. Vingar bekräftat. Dags för en upptäcksfärd! Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Nu ska vi krympa oss och flyga in i en mun! Nu krymper vi! Nu är vi inne i en mun. Du har helt rätt. De här tänderna behöver rengöras. Med en borste kanske. Hej, jag heter Bill Borste. Vilka är ni? Hej, jag heter Blippi. Och det här är Tabs. Jag vill veta hur man borstar tänderna med en tandborste. Jaha, då frågar du rätt borste. Hoppa på så ska jag visa hur man rengör sina tänder på bästa sätt. Okej. Du, Bill Borste, är det tandkräm du har på din borste? Jajamän, det hjälper till att hålla tänderna friska och rena. Okej, så här borstar man sina tänder. Vi tar där framme först. Okej, små cirklar på varenda tand. Wow! Då så, då är vi klara där framme. Dags att borsta där bak nu. Vi gör en helvändning. Små cirklar runt. Häftigt! Då gör vi lite fler cirklar. Det här är kindtänderna. Jag kallar dem för tugggänget eftersom de gör det mesta jobbet. Jag vet Tabs, tandborstning är som en riktig berg- och dalbana. Wow! Jag tror att jag fått svar på min fråga. Hur man använder en tandborste för att rengöra sina tänder. Man borstar fram och bak och mellan alla tänderna med små cirklande rörelser. Och då får man bort all mat mellan tänderna och så blir de rena och fina. Ladda upp svaret, Tabs. Tack för hjälpen, Blippi och Tabs. Kom ihåg att borsta 2 gånger om dagen, 2 minuter varje gång. Då får ni superfina tänder. Vi lovar. Tack för att vi fick komma och hälsa på. Hej då! Halloween är toppen, Tabs! Bus eller godis är jättekul! Titta där! Det är ett spökhus! Oj! Titta vilka fina dekorationer! Åh, vad häftigt! Varför inte, Tabs? Det kanske finns godis där inne. Jag undrar vad som finns inne i ett spökhus. Vi tittar efter. Beredd, Tabs? Tabs! Jag måste gå in i spökhuset och leta efter Tabs. Det här kommer bli kul. Hej! Jag heter Blippi. Jag letar efter min vän Tabs. Har du sett henne? Hej Blippi, jag är herr Pumpa. Var det där ett spöke? Förmodligen, ja. Jag har inte sett Tabs, men du kan leta efter henne i det här magiska, läskiga och mysrysliga huset. Toppen! Min vän Ben kanske har sett Tabs. Han är i källaren. Dit kommer man genom att ta trappan. Okej. Wow! Wee! Trappan blev en rutschkana! Herr Pumpa! Tabs! Hallå! Ursäkta! Ingen fara. Det där händer hela tiden med Ben. Han kanske har sett Tabs. Jag ska sopa upp honom. Jag skulle inte göra det om jag var du. Ursäkta igen, Ben. Wow! Det där flygande spöket kanske vet vad Tabs är. Vi följer efter det. Oj! Hej, häxa! Hej då, häxa! Okej, det här verkar vara en återvändsgränd. Jag undrar var alla tog vägen. Häftigt!
häftigt! En snurrande vägg! Wow! Stort grattis, Blippi! Du lyckades ta dig igenom hela mitt spökhus! Buset är slut, men nu är det dags för godis! Men vänta, jag har inte hittat Tabs än! Tabs? Var det du som var spöket hela tiden? Okej, nu har jag fått svaret på min fråga. Vad som finns inne i ett spökhus? Roliga, läskiga skelett. Spindelväv, en talande pumpa, spindlar, en häxa och ett flygande Tabs-spöke. Ladda upp svaret, Tabs. Tack för att vi fick komma och hälsa på i ert hus här, pumpa. Ha en trevlig Halloween! Ha en trevlig Halloween! Jag älskar choklad! Men man ska bara äta lite ibland. Tycker du också om det, Debo? Just det! Hundar får inte äta choklad. Då kan de bli sjuka. Jag undrar, hur tillverkas chokladkakor? Bra idé! Vi kan gå till den där chokladfabriken och ta reda på det. Jag kommer behöva vingar, svävare och en propellermotor. Vingar, svävare, propellermotor, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Nu krymper vi! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Nu kollar vi in chokladkakorna i chokladfabriken. Hallå där! Ni är inga kakaobönor. Jag behöver det så att vi kan tillverka chokladkakor. Jag är ingen böna. Det är jag, Blippi. Och det här är Debo. Hej, Blippi. Hej, Debo. Jag är chokladkakan Barb. Välkomna till min chokladfabrik. Tack, Barb. Jag vill gärna se om man tillverkar chokladkakor. Får vi följa med dig? Ja, absolut. Allting börjar med kakaobönor. Bönorna kommer från en växt. Men hur blir bönorna till chokladkakor då? De åker på en liten resa. Först till ett bönbad. Sen ska våra bönor bli ordentligt rostade. Sen mals de ner till ett pulver. Kakaopulvret blandas sen med socker och mjölk för en söt och len smak. Kom igen, Debo! Dags för lite skidor! Inte, men det kommer bli kul! Här kommer chokladkakan Debo! Och när chokladen har svalnat i kakformar så slår vi in dem. Sen är de klara! Tada! Oj! Ni ser likadana ut! Och jag har fått svaret på min fråga. Hur tillverkas chokladkakor? Kakobönorna blir tvättade, rostade, malda, blandade med mjölk och socker. Och sen får det stelna till en chokladkaka. Ladda upp svaret, Debo! Tack för en härlig rundtur, Barb! Det var så lite! Hej då, Blippi! Hej då! Det där bit är verkligen flitigt. Och det där med. Och det där också. Alla är verkligen flitiga. Ja, förutom det där. Alla bin har fullt upp med att tillverka honung. Jag undrar, hur gör bin sin honung? Ja, vi åker in i bikupan. Jag kommer behöva vingar och min grävararm. Vingar, grävararm, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen. Blippi-mobilen är redo för äventyr.
Och för att kunna ta oss in i bikupan måste vi bli lite mindre. Nu krymper vi! Just det, Tabs. Bit slickar med sin tunga på blomman. Hej, jag heter Blippi. Det här är Tabs. Jag undrar hur ni tillverkar honung. Hej Blippi, jag heter Bison. Honung alltså, då har du kommit helt rätt. Jo, jag använder min tunga för att dricka den söta nektan. Det är så vi börjar tillverka vår honung. Okej, dags att sticka. In i bikupan, följ efter mig. Hitåt. Vi är många bin som jobbar. Det är som en riktig honungsfabrik. Oj, tuggar alla de där på nektar? Jajamän. Tugga på, det är fasligt skönt. Det blir tjockare då. Honung värdigen konung. Jag rimmar igen. Och när ni har smaskat klart, är honungen färdig då? Nej, nej, den är inte färdig än. Vi tuggar. Sen sväljer vi. Nektarn hamnar i våra magar och blir honung. Sen lägger vi den i vaxcellerna. Vaxcellerna? Ja, vi förvarar honungen i vaxcellerna. Jag skulle vilja smaka på lite honung. Oj då! Det här kanske ser märkligt ut, men genom att flaxa med vingarna så blir honungen tjockare. Det är så vi bin gör. Åh! Helt rätt! Jag har fått svaret på min fråga. Hur bin gör sin honung? De får nektar från blommor, tuggar på den, förvarar den i sina magar och sen lägger de honungen i vaxcellerna och flaxar med sina vingar över dem. Ladda upp svaret, Tabs! Hej då, Bison! Tack för att du ville bistå med din hjälp! Hej då! Jag ser månen, stjärnorna och... är det där en planet? Ja, det är det, Tabs! Åh! Oh, det är ett helt område där ute i rymden med planeter och solen! Det kallas för solsystemet. Jag undrar, vilka planeter finns i solsystemet? Bra idé, Tabs! Vi åker ut i yttre rymden! Jag kommer behöva en raketmotor. Raketmotor, bekräftat! Aktivera Blippi-stationen! Och nu ska jag få en mer passande storlek. Nu växer vi! Titta, Tabs! Nu är vi i rymden! Åh, det är en meteor! Hej, det är jag, Blippi! Välkomna till yttre rymden! Jag är meteoren Mary! Jag skulle vilja veta mer om alla planeter i vårt solsystem. Det finns 8 planeter i vårt solsystem. Kom så får du träffa dem! Närmast den glödheta solen finns de 2 minsta och varmaste planeterna, Merkurius och Venus. Wow! Oh, snacka om varmt! Vi borde åka! Den 3:e planeten är ert hem, jorden! Hej mamma! Sen är det Mars, den röda planeten. Mars är röd eftersom den är täckt med järnoxid. Oj, vad mycket damm! Häng med! Sen har vi jättestora Jupiter. Den är större än alla planeter tillsammans, men han skrämmer inte mig. Oj, kom vi sticker! Vi är verkligen långt borta från solen nu. Välkomna till Saturnus och hennes ringar. Oj, vad fina de är! Kan vi åka närmare? Självklart! Vänta, vi är inte klara än! Till vänster ligger Uranus, miljontals mil från solen. Här är det kallt. Då är det dags för den mest avlägsna, blåsigaste och kallaste planeten, Neptunus! Blippi! Wow! Jag har fått svaret på min fråga! Vilka planeter finns i vårt solsystem? Merkurius, Venus, Jorden, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus och Neptunus!
Ladda upp svaret, Tabs. Tack för rundturen, Mary. Det var häftigt. Vi ses, Blippi. Nu är det dags för ett regn. Ett meteorregn! Hej då, meteoren Mary. Oj, titta på ankorna som simmar i dammen. Just det, Debo. Det måste finnas en anledning till att ankor inte sjunker. Jag undrar, hur kan ankor flyta? Bra idé! Vi går och frågar den där. Jag kommer behöva ankfötter och vingar. Ankfötter, vingar, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Nu krymper vi! Blippi-mobilen är redo för äventyr. Kom hit, lilla ankan. Kom hit, lilla... Wow! Stora ankan! Håll i dig, Debo! Hej! Det är jag, Blippi. Och det här är Debo. Men hälsa, Blippi och Debo. Jag heter Declan. Välkomna till dammen. Är ni här för att simma? Ja. Vi har faktiskt kommit hit för att vi är nyfikna på hur du kan flyta. Det har jag faktiskt aldrig funderat på. Oh, vi ankor paddlar mycket med våra fötter. Vill ni titta? Bra idé! Jag ska kolla. Vi kommer inte tillräckligt nära. Du har rätt! Vi har ju vår kikare! Ohohoj! Vad tycker ni? Vilka fina simfötter! Debo hade rätt. Du flyter fast du slutar paddla med fötterna. Det är kanske inte mina fötter som gör att jag flyter. Oh, jag har en idé. Flytandet kanske har något att göra med våra fjädrar. Du, Terry, låt Blippi titta under dina fjädrar. Woho! Det är en fjädertunnel här under. Och fjädrarna är liksom infettade. Heja! Jag har ett speciellt fett som gör våra fjädrar vattentäta. Vattentäta fjädrar! Oj! Är det där en bubbla? Bubblor? Vad gör de för något? Det är luft! Luftbubblor sitter i fjädrarna som små ballonger. Så det är bubblorna som gör att vi kan flyta. Du, Terry, vi har luftbubblor som sitter i våra fjädrar. Just precis. Och nu har jag fått svar på min fråga. Hur kan ankor flyta? Det finns små luftbubblor i ankfjädrar och luft flyter i vatten. Alltså kan ankor flyta. Ladda upp svaret, Debo. Tack för allting, Declan. Hej då. Simma lugnt. Hej då, Blippi. De här kalkonsmörgåsarna ser supersmarriga ut. Åh, vilken röra. Oj, titta på den där flugan som går upp och ner. Jag undrar, hur kan flugor gå upp i taket? Jag kommer behöva vingar och spindelben. Vingar, spindelben, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen. Nu krymper vi! Blippi-mobilen är redo för äventyr. Vänta lite! Jag tror jag känner den där flugan. Det är Horace! Hej, Blippi! Hur är läget med dig? Hur kan du gå där uppe i taket? Oh, det är enkelt! Kolla här! Tada! Jajamensan! Taket är mitt eget personliga dansgolv! Nu får du prova! Okej då! Wow! Varför kan inte Blippi-mobilen också stå upp och ner uppe i taket? Vad är det du gör? Svaret är lätt! Det är lim!
rätt och slätt. Lim? Mm-hmm. Du förstår, jag har ett superklibbigt lim på mina fötter som gör att jag kan sitta fast i taket. Här, prova lite. Ja, det vill jag gärna. Nu kör vi. Nu sitter jag också fast i taket. Åh, titta vilken röra! Åh, limmet gör så jag inte kommer loss! Det är för att du inte gör flugbensvridningen! Flugbensvridningen? Just det! Fluglim är så starkt att vi måste dra oss loss från underlaget för att kunna gå! Så här! Du. Så här? Just precis! Och nu dansar vi! Vrid på benen så här, vrid på benen så här. Få loss dina fötter, helt utan besvär. Vi klarar det! Och jag har fått svar på min fråga. Hur kan flugor gå upp i taket? Flugben har ett speciellt klibbigt lim som gör att de sitter fast uppe i taket. Ladda upp svaret, Debo! Okej, nu ska jag iväg och äta lite middag. Ha det så bra, Blippi! Hej då! Det är verkligen varmt idag. Och min isglass smälter ner över min hand. Jag undrar, varför smälter glassen när jag håller den i handen? Vad sa du, Tabs? Ska vi gå till den där glassbilen och fråga en expert? Vilken bra idé! Jag kommer behöva vingar, min grävararm och ankfötter. Vingar, grävarm, ankfötter, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr. Nu ska vi ta reda på varför min glass alltid smälter när jag har den i handen. Nu kryper vi! Tjoho! Nu är jag inne i glassbilen! Hej! Välkommen hit till mig. Jag heter Isa Körsbär. Trevligt att träffas. Hej Isa! Jag heter Blippi. Jag undrar varför isglassar alltid smälter ner över min hand. Oh, det kan jag svara på. Men först ska vi ha lite iskall kul. Okej! Woho! Vi åker snowboard på glass! Och nu glider vi på strössel! Och nu ska vi bada i chokladsås! Isa, smälter du nu? Ja, jag smälter eftersom jag är väldigt varm. Men jag ska svalka av mig i frysen, så mår jag snart prima igen. Iskallt! Hur går det där inne, Isa? Här är det riktigt kyligt. Och nu är jag redo att komma ut. Wow! Det ser superkallt ut där inne. Ja, det är kallt att vara kall när man är en frusen godsak som jag. Temperaturen jag ska ha för att må så bra som möjligt är under 0 grader Celsius. Om jag har den temperaturen så smälter jag inte. Bra att veta! Du är ganska lik isglassen jag hade förut. När den var ute ur frysen och inne i den varma Blippi-mobilen så började den smälta. Det låter som om din isglass borde hälsat på här. Du har rätt! Och det betyder att jag har fått svar på min fråga. Varför min glass smälter när jag håller den i handen? Det är för att glassar smälter när de blir för varma. Det är därför man ska ha dem i frysen. Ladda upp svaret, Tabs! Isa, tack för ett iskallt och helsvarigt äventyr. Det var supercoolt! Ta det kallt, Blippi! Hej då! Titta! En fågel som flyger på natten. Det är en fladdermus. Jag undrar, hur kan en fladdermus flyga i mörker? Bra idé, Debo. Vi tar oss en nattlig flygtur. Jag kommer behöva vingar och spindelben. Vingar, spindelben, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen. Nu krymper vi!
Blippi-mobilen är redo för äventyr. Oj, vad är det där för ljus? Hej, det är jag, Blippi. Jag satte på mina strålkastare för att hitta dig. Hej Blippi. Hej fladdermusen Matt. Jag var just på väg för att flyga min favoritflygtur. Vill du följa med? Visst! Jag undrar hur fladdermöss kan flyga i mörkret. Jag kan visa. Men bara en sak, Blippi. Inga strålkastare. Okej. Häng med. Vad mörkt det är. Kvistar. Gren. Se upp! Blippi, hörde du inte trädet? Nej, jag hörde inte. Vänta, sa du just hörde trädet? Ja, jag hör allt som kommer i min väg. Se upp, klippor! Oj, hur gör du det där? Fladdermöss har en speciell färdighet som kallas ekolokalisering. Jag gör ljud som studsar tillbaka från saker som ett eko. Då vet jag var sakerna finns och hur långt bort från dem jag är. Är det sant, Ivo? Har du också ekolokalisering eftersom du är en robothund? Okej, vi provar det! Nu flyger vi! Wow! Wow! Bra jobbat, hörni! Tack! Och jag har fått svar på min fråga. Hur kan fladdermöss flyga i mörker? Med ekolokalisering! Fladdermöss gör höga ljud som studsar mot omgivningen och gör eko. Det gör att de kan höra var de är någonstans. Ladda upp svaret, Debo! Titta! Det är läggdags! Det var kul att flyga med er, Blippi och Debo! Sover du upp och ner? Wow! Fladdermöss är fantastiska! Hej då! Ha det så bra! Oj! Jag älskar vår häftiga Blippi-mobil! Du har rätt, Debo! Vår bil är verkligen fantastisk! Jag undrar, hur var de första bilarna? Bra idé! Vi kan åka tillbaka i tiden och se en av de första bilarna. Jag kommer behöva helikopterblad. Helikopterblad bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Vi åker tillbaka i tiden! Blippi-mobilen är redo för äventyr. Vi har just rest tillbaka över 100 år i tiden. Jag undrar vems hus det här är. Det är mitt. Jag heter Blippi. Och du? Hej, det är jag, Blippi. Vänta, är du min gammelfarfar? Ja, det måste jag vara. Kom hit, mitt framtida Blippi-barnbarnsbarn. Vet du vad? Vi har kommit hit för att titta på de första bilarna. Det passar perfekt. Jag ska just ta ut min allra första bil på en liten åktur. Jisses, vilken skönhet va? Vilken cool! Okej, hur startar man den? Den här veven gör att det slår gnistor så att motorn kan starta. Motorn har startat! Ja! Det ser ut som att det bara får plats 2 personer i din bil. Och inga säkerhetsbälten. Säkerhetsbälten är jättebra! Jisses! Säkerhetsbälten! Okej, nu kör vi! Mot toppen av kullen! Vi klarar det! Jag visste väl det! Okej, nu bär de ner för! Nej, Debo! Wow! Wow! Har den här bilen några bromsar? Det kan du lita på! Det där var verkligen häftigt!
gisses! Och jag har fått svar på min fråga. Hur var de första bilarna? Man behövde snurra en vev för att starta dem. De hade bara två säten och man drog ett handtag för att bromsa. Ladda upp svaret, Divo! Hej då, gammal farfar Flippy! Kör försiktigt nu! Oj, den där fågeln har massa kvistar i näbben. Just det, Debo. Hon tar dem till sitt bo. Jag undrar, hur bygger fåglar sina bo? Bra idé! Vi följer efter fågeln och ser om hon kan visa oss. Jag kommer behöva vingar och en griparm. Vingar, griparm, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Nu krymper vi! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Hej! Det är jag, Blippi! Och det här är Debo! Åh nej! Vad har hänt med ditt bo? Hej Blippi och Debo! Jag heter Jody. Mitt bo blev skadat i en storm igår kväll. Åh, oroa er inte, små ägg! Mamma kommer snart att ha lagat vårt bo igen! Vi undrade hur man bygger ett bo. Och jag skulle behöva ett par extra ögon som håller koll på mina ägg. Debo vill gärna vakta dina ägg. Åh, tack Debo. Okej, Blippi, du kan följa med mig och hämta material. Gräs, lera och kvistar. Det finns nära Jakes ställe, så vi måste hålla honom upptagen. Han är inte särskilt trevlig. Kom igen! Snälla Pippi! Jody, hur går det med gräset? Gräs upphämtat! Nu ska vi hämta lera! Leran är nu uppe i boet! Och nu behöver vi lite kvistar från den här grenen! Är han här nu igen? Tack Debo. Dags att bygga. Först gör jag en cirkel med kvistar och gräs. Och sen fler kvistcirklar som ligger ovanpå varandra. Wow, du använder din näbb för att bygga det. Leran är som ett lim som binder ihop hela boet. Ditt bo är helt fantastiskt, Jody. Och nu har jag fått svaret på min fråga. Hur fåglar bygger sina bo? Fåglar som Jody hittar saker i naturen som gräs och kvistar. Och sen limmar de ihop allt med lera. Ladda upp svaret, Debo! Hej då, Blippi och Debo! Och tack för all er hjälp! Hej då, Jody! Hej då, äggen! Titta! Där är en sopbil! Jag både ser den och känner lukten. Oj då! Till och med du tycker att den luktar. Och du är en robot. Vänta, var kommer det där surrande ljudet ifrån? Åh, flugor! Titta, de där flugorna flög just in i sopbilen. Jag undrar, varför tycker flugor om sopor? Bra idé, Tabs. Vi kan flyga in i sopbilen för att ta reda på svaret. Då behöver jag vingar. Vingar bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Då ska vi ta reda på varför flugor älskar sopor! Nu krymper vi! Håll andan, Tabs, för nu flyger vi in! Nu är vi inne i sopbilen! Välkomna! Jag är flugan Horace! Är det första gången ni är här? Hej Horace! Mitt namn är Blippi. Det här är första gången jag är i en sopbil. Den luktar lite illa, va? Det tycker inte jag. Jag älskar lukter. Häng med! Jag ska visa er runt. Det här stället är som en lekplats. Tralala!
Hoppsan, ledsen för det där. Horace, varför älskar flugor sopor? För att det är smaskens och sopor får mig att flyga högt. Här har vi ruttna bönor, möglig ost, flottiga pizzakartonger och även en massa mystisk sörja. Oj, förlåt, det var nog bönorna. Jag kan ge dig skjuts till närmsta trädgård eller flugrestaurang. Horace, var är du? Allting blir till sopor till slut. Åh, är det där tårta? Nej, det där var inte tårta. Men gott i alla fall. Måste sticka och äta tills jag får hicka. Horace har mer energi nu. Aha, det betyder att jag tror jag svarar på varför flugor gillar sopor. Det är för att de älskar lukten och för att de hittar massor av mat. Oj, så knasigt. Ladda upp svaret, Tabs. Jajamän, Blippi. För mig är en sopbil som en restaurangbuffé som är öppen dygnet runt. Woho! Det låter toppen. Tack! Hej då, Blippi! Wow! Titta där, vilket högt berg! Jag är säker på att det finns ännu högre berg, Tabs. Jag undrar, vilket är det högsta berget i världen? Bra idé, Tabs! Vi åker till Himalaya och undersöker. Och då behöver jag vingar och en grävararm. Vingar, grävararm, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr. Nu ska vi hitta det högsta berget i hela världen. Joho! Hej, det är jag, Blippi. Och det här är Tabs. Vi letar efter det högsta berget. Jag klättrar på det just nu. Hej, jag är jätten Betty. Yeti! Jag är på väg upp till toppen. Det är där den bästa snön finns. Finns inget äckligare än gammal snö. Får jag följa med? Jag vill se hur det ser ut uppe på det högsta berget. Självklart, men bara så att du vet, det här berget är superhögt. Is! Vad högt uppe vi är! Och det är mycket kallare här uppe. Tack, Tabs! Jag älskar varm choklad! Wow! Blippi! Jag har dig! Det var nära ögat! Vänta! Där är ju toppen! Ja, vi klarar det! Åh, wow! Åh, hur var det blåser där uppe! Jag har dig, Blippi! Så, vad heter det här berget egentligen? Det heter Himalama! Men, ni kan kalla det Mount Everest. Just det, Tabs! Jag har fått svaret på min fråga. Vilket är det högsta berget i världen? Det är Mount Everest. Det är 8849 meter högt. Ladda upp svaret, Tabs. Och snön här uppe är supersmaskig! Snörap! Mumsa på nu bara. Hej så länge, Betty! Hej då, Blippi! Wow, Tabs! Titta på den här fantastiska regnskogen! Du har rätt! Det finns säkert massor av intressanta djur där inne. Jag undrar, vad är det för djur som bor i en regnskog? Jag kommer behöva spindelben och griparmen. Spindelben, griparm, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen!
Flippimobilen är redo för äventyr. Wow! Allt är så himla grönt. Det måste regna jättemycket här. Ja, det gör det faktiskt. Hej! Jag heter Blippi. Det här är Tabs. Hej, jag heter Bai. Jag är en jättepanda. Trevligt att träffas. Vi vill veta vilka slags djur som bor i en regnskog. Kan du visa oss runt? Ja, det kan jag. Men jag ska äta lunch med min syster och jag är alltid sen. Så jag skulle vilja komma först för en gångs skull. Det kommer gå fort. Toppen. Då ska vi se vad vi kan hitta. Ja, vad snällt av dig. Jag brukar bli lite hungrig innan lunch. Skulle ni kunna hjälpa mig att samla ihop lite bambu som ett mellanmål? Visst! Oj! Den här bambun är hög som ett hus! De saftigaste skotten är i toppen. Når ni dit? Oh! Wow! Wow! Underbart! Åh, oh, titta! Där är en apa! Det är en guldmarkatta. Hej, Fred! Ledsen, Fred. Alla pandor älskar bambu. Det är det enda vi äter faktiskt. Äter ni inte ens glass? Nej, vi äter inte ens glass. Om det inte är glass med bambusmak. Skulle ni kunna hämta lite mer bambu? Allt tuggande gör mig så förskräckligt hungrig. Självklart! Den där ser väldigt fin ut. Åh, små röda insekter! Åh, det är Ris och Fiona. De är röda bambuvivlar. Hej på er! Åh nej, nu kommer jag för sent igen. Jag är ledsen, vi måste gå. Åh, inte nu igen. Jag är ledsen, men jag hjälpte mina nya vänner, Blippi och Tabs. Hallå! Skulle jag kunna få smaka lite på din bambu, tack. Tack för rundturen. Du har verkligen hjälpt mig att få svar på min fråga. Vad för slags djur är det som bor i regnskogen? Guldmarkattor, röda insekter och jättepandor som älskar att äta bambu. Ladda upp svaret, Tabs. Nu tror jag det är dags för oss att äta. Vi ses, hörni. Ha det så bra! Jag älskar att vara på stranden. Åh, en flygande fisk! Jag undrar, vad finns där nere i havet? Bra idé, Tabs! Vi kan dyka ner i havet och ta reda på det. Jag behöver ankfötter och en propeller. Ankfötter, propeller, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Blippi-mobilen är redo för äventyr! Wow! Det är en helt ny värld här nere. Är det här som någon slags undervattensskog? Just precis! Det är en skog! Välkommen till mina kvarter! Jag heter Jerry och jag är en manet! Hej! Det är jag, Blippi. Och det här är Tabs. Vi är här för att se hur det är nere i havet. Ja, här finns massor av saker. Havet är fullt av överraskningar. Jag ska visa er. Jag ska träffa mina vänner, men jag kan ge er en rundtur på vägen. Okej! Tack, Jerry. Första stoppet, här är tångskogen. Den här tången kan bli hela 50 meter lång. Oj, det var verkligen långt. Ja visst, men ibland gör vattenströmmarna så att tången virvlar runt. Tång! Tång! Åh nej, det här var inte bra. Bra idé, Tabs. Vi aktiverar turbon. Åh, vad bra! Skönt att ni är oskadda. Då fortsätter vi! Oj! Den där fisken är blå och har en lång nos. Det är en blå marlin. Hon använder sin nos för att hitta och fånga mat. Och hon är även väldigt snabb. Wow! Wow, wow, wow! Åh, nej! Det här var inte bra! Ja, visst! Det var verkligen mörkt här. Var vi nu är... Jerry! Jerry! Blippi, är ni där inne? Åh nej, ta det lugnt! Wow! Skrämde jag en gråval så att ni flög ut ur hennes blåshål? Helt otroligt! Tack för att du hjälpte oss komma ut därifrån! Åh, titta, det lyser!
där. Jag sa ju att havet var fullt av överraskningar, eller hur? Titta där, till dina vänner. Hej allihop, ni hittar mig. Och jag hittar svaret på min fråga. Vad som finns nere i havet? Det finns en tångskog, vackra fiskar, enorma valar och en manet som kan lysa. Ladda upp svaret, Tabs. Och vi är bara på kapitel 1. I kapitel 2 finns det en bläckfisk, och en haj, och en havssköldpadda och en tonfisk. Hej då, Jerry! Och det finns en utter och en sjöhäst och en hummer och en rocka.